Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar energi och näringsminister Ebba Busch samt minister för civilförsvar Carl-Oskar Bolin. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats regeringen.se. Då så, varmt välkomna till den här pressträffen med eh, undertecknad och Koloskar eh, oskar Stadsrådet eh, statsrådet med ansvar för civilt försvar. Och syftet med dagens pressträff är att ge en uppdaterad lägesbild om den energikris som vi befinner oss i och regeringens åtgärder för att hantera den samma. I läge av kris, när stor osäkerhet råder, många människor undrar vad som gäller och hur man ska navigera i det här svåra läget så är det även viktigt att ta tid för att, för att ge den information som vi har och att ta tid för att vara förberedd på om det värsta skulle hända. Och vi har ett omfattande arbete med att stärka vår krisberedskap och totalförsvar där elförsörjningen är en avgörande del för samhällsviktig verksamhet. Och därför är det viktigt att informera om vad som gäller under en energikris om då det värsta skulle hända. Vi ska vara förberedda för det värsta men jobba för det bästa. Och jag skulle vilja börja med att ge en liten inflygning i form av en lägesbild där vi befinner oss just nu. Och vi börjar med föregående vecka. Vi, har alltså en, ja, vi hade en väldigt utmanande vecka förra veckan, helt enkelt. Utmanande för Sveriges elförsörjning med mycket höga elpriser som påverkar hela landet. Därtill då stora importvolymer från faktiskt snart sagt samtliga grannländer under hela veckan. Bara under fredagen, om man tittar på den import som skedde till Sverige då så motsvarade det cirka tre stycken kärnkraftverk på en enskild dag. Vilket då motsvarar drygt 3000 megawatt. Går vi vidare och tittar på kommande men också innevarande vecka så ser vi att vi går en, en mildare vecka till mötes i dubbel bemärkelse, inte minst på grund av vädret. Vi har mildare väder i Sverige men också mildare väder i norra Europa. Kärnkraftsreaktor Oskarshamn är åter i produktion och vi ser då prognoser för rejält minskade elpriser men också mer marginaler i elsystemet. Blickar vi då lite framåt och tittar på lägesbilden då så är det fortsatt väldigt stora osäkerheter i prognoserna framåt. Och vädret här är en, en avgörande faktor. Januari och februari är utmanande perioder alltid. Vintern är alltså ett återkommande koncept i Sverige. Eh, och vi, vi vet att vintern är, vintern är alltid tuff. Eh, och nu har vi då dessutom en situation med en risk för reell bortkoppling i kombination med höga elpriser. Elsystemet behöver stärkas. Vi kraftsamlar för att få fram all el som bara är möjlig att, att uppbåda. Vi sparar för att plana ut kurvan och vi fortsätter att stötta hushåll och företag. Och eh, eftersom, precis som energi och näringsministern sa, vi har en reell risk för strömavbrott så handlar det nu också om att svenska folket behöver förbereda sig för precis detta. Grundläggande i svensk krishantering och principen för svensk krishantering är ansvarsprincipen. Det innebär att den som har ansvar för en situation under ett normalläge har det ansvaret också under störda förhållanden eller kris. Och det innebär att alla som har en verksamhet som är kraftigt beroende av el, vilket är de flesta verksamheter i Sverige, behöver ha en kontinuitetsplanering för detta. Det vill säga, vad är minsta tolerabla nivå som man ska klara av att upprätthålla under störda förhållanden? Men viktigt att betona i detta är också det egna ansvaret. Och i den delen så är det vår uppmaning till svenska folket att se över sin personliga hemberedskap, sin krisberedskap för att kunna hantera ett strömavbrott som blir kort eller långt. Vi ska komma ihåg det att det här är en situation som Sverige aldrig tidigare har varit i. Vi vet inte om vi hamnar i den, men det finns en reell risk för att vi gör det. Och Eftersom det är en situation som är oprövad, det vill säga terrängen är i den här delen ospårad, så vet vi inte exakt hur ett sånt här strömavbrott kommer att gestalta sig. I den bästa av världar så, så kan vi veta det dagen innan. Det blir en kontrollerad eh, roterande bortkoppling. Det blir strömavbrott på några timmar. Men det finns ju också en situation där strömmen inte kommer tillbaka lika snabbt som förväntat. Och där kommer ju framförallt behovet av en god personlig hemberedskap in. Det vill säga, samhället under störda förhållanden måste fungera på ett sådant sätt att den som i normalfallet klarar av att sköta om sig själv måste kunna göra det även under kris, även under Eh, bortfall utav, utav eh, elförsörjning. Och hur ser då råden och rekommendationerna ut? Det här är förhoppningsvis eh, bilder som eh, de flesta har inpräntade i sin ryggmärg. Har man inte det så bör man besöka webbplatsen krisinformation.se Informationskanalerna är de sedvanliga vid kris, det vill säga lyssna på P4 för att få information. Se till vid ett strömavbrott, eftersom man aldrig vet på förhand hur långt ett strömavbrott blir, tappa upp vatten så att man har det tillgängligt om det sedan skulle bli eh, bortfall i vattenförsörjningen. Om man märker att strömavbrottet inte kommer tillbaka inom en kort framtid, avdela ett rum där man kan vistas och behålla värmen på ett bättre sätt. Och viktigt att säga här är att om, man får en, om vi får en bortkoppling, att man då tänker på att koppla av strömförbrukande hushållsapparatur för att när strömmen kommer tillbaka, att det ska gå enkelt att fasa in hushållen mot elnätet, mot elförsörjningen igen. Har, har vi en situation där alla maskiner är påslagna samtidigt så kan det bli svårare att få tillbaka strömmen. Saker som är bra att ha hemma. Jag brukar säga att eh, vara förberedd det är ingen prylsport, men det finns grundläggande saker som är eh, bra att ha. En radio som är oberoende av yttre strömförsörjning, det vill säga en vevradio eller en batteriradio med en eh, ordentlig hög med batterier. Vatten, eh, möjlighet att laga mat, möjlighet att ha mat som eh, inte förfars eh, på ett eh, Eh, kan vara lämpligt. Och återigen, rekommendationen här är besök krisinformation.se. Varför säger vi då detta? Jo, därför att det är ju bättre att vara förberedd än att vara oförberedd. Det här är inte ett försök att vara alarmistisk. Det här är inte ett försök att säga att det kommer att bli så här. Vi vidtar alla åtgärder vi kan för att det inte ska bli på det här sättet. Men det är väldigt svårt att förbereda sig i efterhand för sådana här situationer. Därför är det en uppmaning till svenska folket att se över sin personliga hemberedskap, till offentliga verksamheter, att se över sin redundans när det kommer till elförsörjningen. Vi har precis tagit oss ur en period som energi och näringsministern nämnde där Elsystemet kördes i sina yttersta marginaler. Det gick bra, men vintern är långt ifrån över och det här blir i många avseenden en funktion av vad vi får för väder framåt. Och därför är det här någonting som man behöver bära med sig. Vi vet inte hur resten av vintern kommer att se ut. Och det för oss då tillbaka till vad vi gör för att i det här läget då både kraftsamla, spara och stötta. För vi kommer göra allt vad vi kan för att minska risken för att Sverige ska behöva använda den informationen som givits av ministern för civilt försvar. Både här och nu, men även framåt. Och den 9 december så presenterade då regeringen en samlad bild av vidtagna åtgärder för att kraftsamla, spara och stötta genom den här energikrisen. I den prestationen fanns även en första nyhet eh, med om kommande regeringsuppdrag om då försörjningstrygghet i energisektorn. Och beslutet om det regeringsuppdraget togs den 15 december. Uppdraget går ut på att då intensifiera arbetet med att stärka försörjningstryggheten i energisektorn på både kort och lång sikt med just fokus på elförsörjningen. Trygg elförsörjning, eller som det också kallas leveranssäkerhet definieras i dagens eh, lagstiftning som elsystemets förmåga att eh, garantera elförsörjningen till konsumenter med en då tydligt angiven prestandanivå som fastställs av regeringen. Och det här uppdraget som vi tog den 15 december det syftar till att lägga grunden för att då definiera en, en minsta nivå av trygg elförsörjning i enlighet med tidavtalet. Att ha ett så här tydligt definierat mål, vilket Sverige alltså inte har haft tidigare på det här sättet, det är otroligt viktigt för att ge alla aktörer de planeringsförutsättningarna som, som behövs så att vi kan elektrifiera Sverige för grön omställning. Men även för att då bygga upp vår motståndskraft och vårt totalförsvar igen. Och desto mer elektrifiering vi gör, desto viktigare blir det då också, inte bara med mer el, utan då också med ett robust och tryggt elsystem och elförsörjning. Om vi rör oss då vidare lite grann kring just frågan om försörjningstrygghet i energisektorn och tittar på de uppdrag som finns till Svenska kraftnät och även då till Energimyndigheten och börjar med Svenska kraftnät så kan man dela upp det i fyra delar. egentligen. För att få till den här tryggheten i elförsörjningen så vi behöver vi jobba med att säkerställa att vi har kapacitet i form av nät och elproduktion som då kan möta det elbehovet som finns. Men de behöver också tillföras på rätt ställen i landet. Det har vi haft anledning att diskutera mycket den sista tiden. Men också med rätt egenskaper. Det är alltså inte bara viktigt med massa mer el. Utan de behöver också ha egenskaper som planerbarhet, stabilitet men också då balanseringsförmåga. För att vi då ska kunna föra över elen dit den behövs när den behövs. Det räcker inte alltså att bara godtyckligt ösa på mer elproduktion hur som helst. Elproduktionen måste också ske med viss omsorg. Och därför ska Svenska kraftnät genomföra fyra deluppdrag inom försörjningstrygghet. Den första punkten som vi redogör för här syftar till att stärka produktionssidan på kort sikt. Framförallt för att ge så bra förutsättningar som möjligt för att få igång produktion i södra Sverige. Värna den elproduktion som finns i de norra delarna som ska kunna förbli där i högre utsträckning. Ett tydligt strategiskifte ifrån den nya regeringen jämfört med tidigare regeringar. Och för att då minska bristen på kraftproduktion och minska risken för bortkoppling vintern 2023. Regeringen har sedan tidigare jobbat med att dämpa förbrukningen i de så kallade topplasttimmarna och nu ska vi även göra det vi kan för att få igång produktionen för att minska elunderskottet i södra Sverige. Punkt 2 och 3 här syftar till att få fram grundläggande information för att fortare komma framåt med incitament för att då både behålla och kunna bygga ny elproduktion i rätt mängd, på rätt ställe och med rätt förmågor. Och för att ge tydliga incitament om var produktionen ska tillföras och vilka förmågor som behövs. Är det först och främst definieras hur elsystemet ska byggas upp för att möta samhällets behov av el. När vi vet det när vi har koll på det, då kan ekonomiska incitament byggas och utvecklas eh, i form av en elmarknad. Arbetet med att stärka åtgärder för trygg elförsörjning kommer att redovisas under året, vilket då punkt 4 handlar om. Sista bilden för idag handlar då om uppdraget till Energimyndigheten som då ska genomföra och redovisa följande två deluppdrag för att stärka trygg energiförsörjning. Deluppdraget omfattar då att kartlägga befintlig och outnyttjad elproduktion, vilket har bidragit till att vi har den akuta läges situation som vi har nu. Och detta för att vi ska kunna se över hur vi då bättre ska kunna skapa förutsättningar för produktion att vara kvar på de platser där de behövs som mest. Den andra punkten i det här deluppdraget handlar om dimensionering och att underlätta dimensioneringen av hur vi ska utveckla energisystemen. Ett första steg är att ta fram en indikativ dimensionering för vad en trygg elförsörjning är helt enkelt. Att ha en tillräckligt hög försörjningstrygghet i alla delar av landet behöver utgå ifrån totalförsvarets behov. Uppdraget syftar alltså till att ta reda på hur vi ska försvara Sverige med el och energi även under kris och krig. Och en sådan indikativ dimensionering skapar bättre förutsättningar för att utveckla alla våra energisystem och vår elektrifiering. De här, dessa två punkter omfattar hela energisektorn. Och det är viktigt att vi nu verkligen tar in hela energisektorn och inte bara elsystemet. Framtiden kommer att omfatta ännu mer samverkan mellan eh, de olika eh, sektorerna. Eh, och för att avsluta lite grann där, eh, där jag började. Eh, det, är ett, det är ett svårt läge. Vi befinner oss i en energikris där vi gör allt vi kan för att kraftsamla, få loss så mycket elproduktion som det bara är möjligt. Stötta både hushåll och företag genom den här svåra tiden. Eh, mana både hushåll och företag till att spara för att undvika den här situationen eh, som vi redogör för här. Men vi behöver generellt sett i Sverige öka vår beredskap. Och, eh, här har vi redogjort för några handfasta konkreta eh, åtgärder som alla bör vidta efter bästa förmåga. Och där öppnar vi upp för frågor. Då så vi börja med Lars Larsson, varsågod. Eh, Ebba Bors, du pratade... <coughs> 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 jo, Ebba Bors. i början här så pratade du om att eh, en del undrar vad som gäller. Och då eh, är ju en sak då det här med elstöd till hushåll. Elstöd till företag och sen så går så sa Jimmie Åkesson att det pågår förhandlingar om elstöd till norra Sverige och att det kanske kunde bli tal om skattehöjningar. Så kan hushållen lita på att de får pengar i, i februari? När får företagen besked om när de får några pengar? Och två, Pågår det någon slags arbete för att ha ett stöd för vinterns elkostnader och för norra Sverige. Hushåll, företag och norra Sverige. Jag får hojta om du tycker att jag missuppfattat frågan. Eh, för det första hushållen. Det är ju Försäkringskassan som är eh, ansvarig för utbetalningen. Jag får ofta frågan kring kan man lita på detta? Eh, jag har ingen Annan, inget annat underlag eh, som tyder på att det Försäkringskassan har gett besked om eh, nämligen att detta ska nå hushållen i februari på något vis inte skulle, inte skulle gälla. Eh, men finns det på något vis några tveksamheter kring det så, så behöver man ställa frågan till Försäkringskassan. Eh, vi har med eh, en fas markerat det, det stora behov eh, som finns här. Det här är svårt och komplicerat att betala ut så här stora summor till svenska folket. Men den myndighet som vi har bedömt har bäst förutsättningar för att göra det är Försäkringskassan och de har gett oss besked om att det är februari månad som, som gäller. Och kan igen passa på att repetera anledningen till att vi inte har valt att göra på samma sätt som tidigare i regering har ju bland annat att göra med att det tog ganska lång tid innan man kunde börja betala ut eh, den, den tidigare elpriskompensationen. Eh, en del hushåll fick stödet. Man påbörjade utbetalningar i april. Många fick eh, stödet under sommaren. Och än idag eh, kan jag som ansvarig statsråd alltså inte få fram svar på om alla hushåll som hade rätt till stöd enligt den tidigare modellen verkligen har fått det. Eh, dessutom är det en, en stor utmaning med att säkerställa att vi inte får adresser till människor med skyddade identiteter, svårt utsatta kvinnor, andra avgörande personer som är en del av vårt försvar, till exempel att deras hemadresser inte hamnar i fel händer har också varit viktiga avväganden i detta. Det var frågan om hushållen, företagen så ämnar vi ge besked om var vi är i den frågan. Eh, och det har handlat om det mycket komplicerade regelverket då, både med krisinterventionsförordningen från EU som alltså är en förordning som är möjliggör att vi överhuvudtaget kan använda de så kallade kapacitetsintäkterna eh, finns ju, eller flaskhalsintäkterna eh, till, till detta, vilket ju egentligen inte är möjligt Dels att det ska vara förenligt med den förordningen, men också då att det ska vara förenligt med EUs stadsstödsregler. Det beskedet eh, kring var vi är i det arbetet kommer vi att ge innan jul. Eh, men jag har alltså inget nytt besked att ge idag utan vi arbetar alltjämt med frågan. Men ni kan ju räkna ut själva. Det är inte så lång tid kvar till julafton. Eh, vi lämnar mötas igen. Den sista frågan <coughs> handlar då om stöd till Norrland. Jag har återkommande eller elområde 1 och 2, därför att de norra delarna av Sverige är, det är, är stort. Och Norrland är ibland ett litet svävande begrepp som en del använder sig av. kan väl folk som bor i Dalarna intyga. Mm. Och jag vill igen då understryka att det elstöd som nu betalas ut utgår ifrån om man har haft ett elpris över 75 öre per kilowattimme. Det vill säga, det har inte att göra med var i landet man bor egentligen. Sen vet vi då att i elområde 4 och elområde 3 så har priserna varit rejält mycket högre. Nu är det många som drabbas. Det är många hushåll som går tungt till följd av inte bara då höga elräkningar på det egna hushållets elräkningar utan också vad det här gör med kostnaderna totalt sett i, i, i samhället. I november och december, och det är väl framförallt i december, så gick priset för första gången upp över 75 öre kilowattimmen även i elområde 1 och 2. Det har alltså inte hänt under hela den tidigare gångna perioden som elstödet gäller för. Eh, nu är vi i ett sådant läge och då har jag återkommande repeterat att vi utesluter inte ytterligare stödjärder för vare sig hushåll eller företag. Eh, och att, att vi, tittar, vi tittar på det. Eh, men det elstöd som vi har presenterat hittills handlar ju om då 12 månader från förra hösten till den nuvarande hösten och de som då har haft elpriser över 75 öre kilowattimme. Långt svar men jag hoppas att det är ändå är ett fullgott eh, svar. Vad är följdfråga här? Du sa att du skulle ge besked om det här med företagen före jul eh, och då undrar jag innebär det också att det kommer ge ett datum för när företagen kan räkna med att få pengar? Mm. Eh, det som ingår i så att, säga, att kunna ge en, en, eh, en uppdatering eh, men också kunna redogöra för var vi är i arbetet med, eh, med elstöd till företagen, där ingår också tids, tidas, tidsaspekter. Eh, men jag vill inte då föregå den, den redogörelsen där jag vill dra det samlat och vad vi kan säga kring tid och inte. Då tar vi TV4, varsågod. TV4. Om det nu skulle bli en frånkoppling som ni pratar om. Hur säkerställer man? Det finns ju verksamheter som är väldigt beroende av el, säg ett äldreboende, vårdcentral. Det är också många som vårdas i hemmet och äldre människor. Där handlar ni mycket om vad man själv kan göra och förbereda sig. Men det lät ju mer som ja, vad, vad, vad gör man för de personerna? Det är ju ganska många människor som verkligen behöver el. Bra fråga och. Eh... Precis som jag nämnde inledningsvis, och det är viktigt att inskärpa här. Den som har ansvar för en verksamhet under normala förhållanden har ansvar för den verksamheten också i kris. Det vill säga när det kommer till äldreomsorgen så är det kommunerna som har ansvar för lösningar som gör att man kan omhänderta de personer man har omsorg för. Och det sätter ju också fingret på eftersom det kommer uppta resurser och energi från kommunens sida att alla vi andra som inte i det dagliga är beroende av kommunal omsorg tar ansvar för vår del av detta, nämligen vår egen hemberedskap. Tack. Då så. Okej, okay, jag har en fråga där också, i mitten. Um, ja... Absolut. Adrian Eriksson från Aftonbladet. Vi har eh, mötts förut. Ja. Eh, vi, ni nämnde ju några eh, råd till eh, hushållen här hur man ska förbereda sig på ett eventuellt strömbortfall. Vad har ni själva vidtagit för åtgärder där hemma för att vara redo? Ska jag börja? Gör du det. Eh, jag, eh, det här är ju sånt som man behöver se över eh, med jämna, jämna ja. mellanrum. och Lite konserver och annat, kan man, även om det är långa, långa datum så kan man behöva se över och byta ut dem. Och jag insåg faktiskt veckan att jag har inte koll på var jag har min vevradio. I övrigt, så tittar man på den, den lista som Carlos oskar Bolin redogjorde för det här så har jag allt, allt på plats. Eh, och jag vet för en del, Vi är ju inte vana vid att diskutera i de här termerna eh, i Sverige. men Jag tror att det är, är nödvändigt. Eh, och att kunna göra det, precis som eh, Koloska-Bolin redogjorde för inte på ett alarmistiskt sätt, utan på ett, på ett lugnt och tryggt sätt. Bara konstatera att det här är det som förväntas, det här är den ordning som, som är satt. Eh, och att det också skapar en större trygghet för det oförutsedda. Men eh, en ny vevradio. Antingen så ska jag gräva lite djupare i mitt förråd eller så ska jag behöva införskaffa en ny lagom till jul. Och eh, i mitt fall så är väl eh, svaret samtliga nödvändiga. Eh, men låt mig ändå passa på och uppehålla mig lite vid den här frågan. Därför att Som jag nämnde så det är inte bara en prylsport, men det finns så att säga, viktiga saker man behöver ha i sin hemberedskap. Men minst lika viktigt skulle jag säga är att ha en plan för hur man hanterar sig själv och de människor man normalt sett ansvarar för. Det vill säga det kan lika mycket handla om att man ser till att eh, ha ett, par, ett extra ombyte på sitt arbete. Om det är så att man reser med kollektivtrafik till och från sitt arbete i en situation där man inte kan räkna med att kunna ta kollektivtrafik hem. Det vill säga att man behöver gå hem. Det behöver kan handla om att ha en planering för hur man gör när man inte får tag på sina anhöriga därför att man inte kan använda olika typer av mobilkommunikation. Återigen, det här är kanske inte ett troligt eller ett sannolikt scenario men det finns i utfallsrummen och därför behöver man ha en planering för att kunna hantera den typen av åtgärder. Så att, lika mycket som att ha de fysiska saker man behöver för sin hemberedskap så handlar det om att ha en grundläggande planering för hur man hanterar sig själv och sina nära och kära i en sån här situation. Då så, då tänker jag att vi går över på enskilda intervjuer.